Vårt umgänge med andra människor består huvudsakligen i att vi diskuterar och värderar vår nästas karaktär och beteende. Detta har medfört att jag frivilligt avstått från praktiskt taget all så kallad samvaro. Härigenom har jag blivit en smula ensam på min ålderdom. Min livsdag har varit full av hårt arbete, och det är jag tacksam för. Det började som slit för brödfödan och slutade som kärlek till en vetenskap. Jag har en son som också är läkare och bor i Lund. Gift sedan många år. Vetenskapet är barnlöst. Min mor lever fortfarande och är mycket vital trots sin höga ålder. Min hustru, Karin, är död sedan många år. Middagen är serverad, professor Borg. Ja, tack. Jag har förmånen att äga en god hushållerska. Kanske bör jag tillfoga att jag är en gammal pedant. Något som under stundom har varit ganska påfrestande både för mig själv och de människor som tvingas leva i min närhet. Jag heter Eberhard Isak Borg och är 78 år gammal. Imorgon ska jag promoveras till jubeldoktor i Lunds domkyrka. På efternatten, lördag den 1 juni, hade jag en egendomlig och mycket obehaglig dröm. Jag drömde att jag under min morgonpromenad hade förirrat mig till en för mig okänd stadsdel med öde gator och förfallna hus.
Är professorn sjuk? Fröken Agda, var vänlig och gör i ordning lite mat. Jag tar bilen. Snälla professorn, gå in och lägg sig och sov. Så kommer jag med kaffe 9:00. Och så far vi 10:00 som bestämt är. För all del. Jag kan resa utan mat. Och vem ska lägga ner fracken? Det gör jag själv. Och hur ska det bli med mig då? Fröken Agda, hon kan följa med i bilen eller också kan hon ta flygmaskinen. Det är precis som hon behagar. Ett helt år har jag glatt mig åt att få vara med om när professorn promoveras till jubeldoktor. Och vi har minsann organiserat allt på bästa sätt. Så kommer professorn och talar om att han ska köra bil. Promotionen är inte förrän 5:00. Om jag reser genast så har jag 14 timmar på mig. Men allting blir ju förstört på det sättet. Och vad ska professorns pojke säga som väntar på flygplatsen i Malmö? Ja, fröken Agda får väl hitta på någon förklaring. Professorn tar bilen så blir jag inte med på någon promotion. Hör nu, fröken Agda. Ja, ta han bilen och åk. Och förstör den högtidligaste dagen i mitt liv. Vi är inte gifta, fröken Agda. Jag tackar Gud varje kväll att jag inte är gift med professorn. 74 år har jag handlat efter eget förstånd. Och det ska inte svika mig idag heller. Är det fröken Agdas sista ord i den här saken? Det är mitt sista ord. För mig själv kommer jag att säga åtskilligt. Gamla elaka herrar bara tänker på sig själva. Och inte det minsta på andra som tjänar trofast i 40 års tid. Egentligen är det obegripligt att jag har funnit mig i frökens ohyggliga härsklystnad under alla dessa år. Säg till bara. Det kan vara slut imorgon dag. Nu åker jag bil i alla fall. Och så får fröken Agda göra vad fan hon vill. Händelsevis råkar jag vara fullvuxen. Så jag behöver inte alls finna mig i fröken Agdas kommanderingar. Ingen kan packa som fröken Agda. Jaså? Gamla surpotta. Jag kokar ett par ägg till kaffet. Ja, tack. Det var vänligt. Tack snälla fröken Agda, tack. Jubeldoktor. Fy fan så dumt. Fakulteten skulle hellre utnämna mig till jubelidiot. Jag ska köpa någonting åt tanten så blir hon snäll igen. Jag hatar långsinta människor. Jag som inte kan göra en fluga för när. Ännu mindre fröken Agda. Ska professorn ha rostat på det? Det är inget besvär för min skull. Vad är han sur för? Ska hon inte ha en kopp själv då? Nej, tack. God morgon, farbror Isak. Nej. Vad gör min ärade sonhustru på så här dags? Det är lite svårt att sova när du och tant Agda tjoar så väggarna skallrar. Här är ingen som har tjoat. Nej, det är verkligen ingen som har tjoat. Du ska åka med bilen till Lund. Ja, jag tänker det. Kan jag få följa med? Åker du hem? Ja, jag vill hem. Hem till Evald? Du behöver inte fråga efter orsaken. Hade jag råd tog jag tåget. Ja, det är klart att du får åka med. Jag är färdig om 10 minuter. Ja, herregud. Rök inte, är du hygglig. Jag kan inte fördra cigarettrök. Jag glömde det. Det borde vara lag på att fruntimmer inte fick röka. Det är fint väder. Ja, men det är kvavt. Jag tror det blir Oscar. Tror jag med. Nej, tackar inte. Cigarr, det är stimulans och avkoppling. Det är en last för män. Vilka laster får en kvinna hålla sig med?
Gråta, föda barn, tala illa om sin nästa. Hur gammal är du egentligen, farbror Isak? Varför frågar du det? För ingenting, för så. Jag vet varför du frågar. För all del. Gör det inte till. Du tycker inte om mig, det har du aldrig gjort. Jag känner dig bara i egenskap av svärfar. Varför reser du hem? En impuls, ingenting annat. Evald råkar vara min son. Ja, han är visst det. Evald och jag är mycket lika. Vi har våra principer. Det behöver du inte tala om. Det här lånet till exempel. Ja, jag vet precis vad du tänker säga. Han skulle betala tillbaka det när han blev docent. Det är en hederssak för honom att amortera 5 000 om året och så vidare och så vidare. Sagt är sagt, Marianne. För vår del innebär det att vi aldrig kan vara fria tillsammans. Och att din son arbetar ihjäl sig. Du har ju dina egna inkomster. Särskilt om man tänker på att du är stenförmögen och inte alls behöver de där pengarna. Sagt är sagt, min bästa Marianne. Och jag vet att Evald förstår mig och respekterar mig. Det kan hända. Men han hatar dig också. Vad har du emot mig egentligen? Ska jag svara dig uppriktigt? Jag frågar dig. Du är en gammal egoist, farbror Isak. Du är fullkomligt hänsynslös. Du har aldrig lyssnat till någon annan än dig själv. Men du maskerar det bra bakom din gammelmans finess och din vänliga charm. Men du är en benhård egoist. Sen må du tal och skrift utmålas som den stora människovännen. Men vi som har sett dig på nära håll, vi vet vem du är. Oss lurar du inte. Kommer du till exempel ihåg när jag kom till dig för en månad sedan? Jag hade någon idiotisk idé om att du skulle hjälpa Evald och mig, så jag var och få bo hos dig några veckor. Kommer du ihåg vad du svarade? Ja. Jag sa att du hjärtans gärna fick bo hos mig. Så här sa du, fast det har du väl glömt. Försök inte dra in mig i dina och Evalds äktenskapliga kalamiteter, för de struntar jag i. Och var och en får klara sitt. Sa jag det? Du sa mer än så. Det var värst. Så här sa du ordagrant. Jag har ingen respekt för själsliga lidanden, så kom inte till mig och beklaga dig. Men om du behöver lite psykisk onani kan jag ordna en bra själskvackare. Eller kanske en präst. Det är ju så modernt numera. Sa jag det? Du är ganska kategorisk i dina omdömen, farbror Isak. Det vore hemskt att på ett eller annat sätt vara beroende av dig. För att vara uppriktig så har jag trivs riktigt bra med att ha dig i huset. Som en katt då. En katt eller en människa. Du är en rekorderlig ung kvinna. Jag beklagar att du tycker illa om mig. Jag tycker inte illa om dig. Så? Jag tycker synd om dig. Synd. Jag skulle ha stor lust att berätta en dröm som jag hade i morse. Jag är inte så intresserad av drömmar. Nej, naturligtvis inte. Det är klart. Nej. Var ska vi nu ta vägen? Jag ska visa dig något. Varje sommar under de första 20 åren av mitt liv så bodde vi här. Vi var 10 syskon. Ja, det vet du kanske. Borde folk här nu också? Nej, inte i sommar. Jag går och tar mitt upp om du inte har något emot det. Vi har ju Ja. gott om tid. Ja, visst gör du det. Smult
smultronstället. Det är möjligt att jag blev lite sentimental. Det kan ju hända att jag blev lite trött och kände mig en aning vemodig. Det är inte otroligt att jag kom att tänka på ett eller annat som varit förknippat med barndomens lekplatser. Jag vet inte hur det inträffade, men dagens klara verklighet gled över i minnets ännu klarare bilder som steg framför mitt öga med styrkan av ett verkligt skeende. Sara. Sara. Det är din kusin Isak. Ja, jag har blivit lite gammal förstås. Så jag är mig inte särskilt lik. Men du har inte ändrat dig det allra minsta. God morgon, söta kusin. Vad har du för dig? Plockar smultron, ser du väl? Din dummer. Och vem ska hungnas med dessa smakliga bär? Plockad i morgonväkten av en ljuvlig ung kvinna. Äsch, du vet mycket väl att farbror har namnsdag idag. Jag har glömt göra ordning någon present åt honom. Får han en korv med smultron istället, blir väl fint så det räcker. Jag ska hjälpa dig. Sigrid och Charlotta har sytt en bonad. Och Angelica har bakat en tårta. Och Anna har målat en riktigt snygg tavla. Och Kristina och Birgitta har skrivit en sång som de ska sjunga för henne. Det var det bästa eftersom farbraren är stendöv. Han kommer att bli hemskt glad och du är dum. Och du har en förbålt söt nacke. Vet att du inte får göra så där. Vem har sagt det? Det har jag sagt. Dessutom är du en ovanligt odräglig liten herre som tror att han är något. Jag är din kusin och du är förtjust i mig. I dig? Kom hit, ska jag kyssa dig på munnen. Om inte du håller i skinnet så ska jag tala om för Isak att du försöker kyssa mig vid alla tillfällen. Lille Isak. Honom klår väl jag med ena armen bakbund. Isak och jag är hemligt förlovade, det vet du mycket väl. Ja, den förlovningen är så hemlig så hela huset vet om. Kan vi inte hjälpa tvillingarna sprang och babbla om alltihop? När ska ni gifta er då? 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 Jag ska tala om för dig att av er 4 bröder så vet jag inte vem som är minst högfärdig. Men jag tror att det är Isak. Han är i alla fall snällast. Och du är elakast, odrägligast, dummast, fånigast, löjligast, stroppigast. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Hör, håll nu med om att du är lite svag för mig. Och så röker du cigarr så det luktar. Det är väl en manlig lukt bara. Dessutom säger tvillingarna, som vet det mesta, att du har haft ganska fula saker för dig med äldsta flickan Berglund. Och hon är inte någon riktigt fin flicka, säger tvillingarna. Jag tror dem, för jag tycker precis detsamma. Och du blir söt när du är så där röd i ansiktet. Nu måste du kyssa mig. Jag står inte ut längre. Jag är alldeles förbålt kär i dig när jag riktigt tänker efter. Säger du bara? Nej. Och säger tvillingarna att du är alldeles galen efter flickor. Det är sant det. Och titta alla smultronen. Och vad ska Isak säga, han som är så snäll mot mig, verkligen älskar mig. Åh, jag är ledsen. Åh, du har gjort mig illa. Du har gjort mig till en dålig kvinna. Åtminstone nästan. Gå din väg, jag vill aldrig se dig mera. Åtminstone inte före frukost. Och jag måste skynda mig. Hjälp mig plocka upp smultronen. Och titta, hon har fått en fläck på förklädet också.
Birgitta och Kristina, var är Isak någonstans? Jag tror att Isak är ute med far och metar. Och han kan nog inte höra gånggången. Och far sa förresten att vi inte skulle vänta med maten. Sa far, det kommer jag bestämt ihåg. Kan jag hjälpa mig? Nej, men du kan vara lite försiktig. Försiktig? Blommorna! Anna! I Jesu namn till bords vi går, välsigna Gud den mat vi får. Amen. Det ska bli härligt. Lite mat. Benjamin går genast ut och tvättar händerna. Hur gammal ska du egentligen bli för att lära dig renlighet? Jag har tvättat händerna. Sigrid träcker gröten till Angelica. Angelica lägger för tvillingarna. Du är kolsvart under naglarna. Hagvart, ge mig brödet. Vem har lärt dig att bre smör på retsidan av brödet? Charlotta, saltet har klumpat sig. Hur ofta ska jag behöva säga dig att inte får stå framme för salt fuktar sig? Jag har tvättat händerna men jag målar färg under naglarna. Vem har plockat smultronen åt mig? Det har jag gjort. Va? Det har jag gjort. Du måste tala högre, lilla vän. Du vet att farbror Aron är lomhörd. Det har jag gjort! Nej, tänk att du kunde komma ihåg farbror Arons namnsdag. Det var sannoliken vänligt av dig. Skulle inte farbror Aron kunna få en snaps till frukosten? Dagen till ära. Snaps till frukost när inte far är hemma kommer aldrig på frågan. Farbror har redan tagit 3 snapsar idag. Det så. För det såg vi klockan 8 när vi gick ner till badhuset. Ja, så ni har också plockat smultron. Tack, tack. Tvillingarna låter maten tysta mun. Dessutom gick ni från era sängar obäddade och till straff får ni torka silver till middagsdisken. Nej. Tvillingarna hör vad moster Olga säger. Benjamin ska inte bita på naglarna. Anna, vad gör du under bordet? Kom ihåg att du inte är någon liten flicka längre. Jag vill ge farbror min tavla. Snälla moster, kan vi inte få igenom våra presenter nu genast? Ja, var har du den då? Här under bordet. Lugna dig tills efter maten. Det är ett mycket avancerat konstverk måste man säga. Fritiof och Ingeborg. Fast man vet inte riktigt säkert vem det är som är Fritiof. Vad har du för tyg för du? Sara var först ner vid smultronstället i morse. Vi såg er allt från badhuset. Man skulle sätta munlås på tvillingarna. Tvillingarna håller tyst eller går fram bordet. Har man yttrandefrihet, va? Håll truten, snorungar. Sara rodnar, Sara rodnar, Sara rodnar. Sigrid rodnar, Sigrid och Sara, Sara och Sigrid. Nu ska det vara tyst vid bordet. Men Sara då? De bara ljuger, de bara ljuger. Isak är så fin, förstår du. Han är så hemskt fin. Moralisk och känslosam. Hon vill att vi ska läsa dikter för varandra. Och tala om livet efter detta. Och spela fyrändigt på pianot. Och så tycker han bara om att kyssas när det är mörkt. Och så talar han om synden. Jag tror att han är förfärligt högtstående. Och jag känner mig så usel. Och jag är usel, det är ingen resonemang om den saken. Ibland så får jag för mig att jag är mycket äldre än Isak. Förstår du vad jag menar?
Och då tycker jag att han är ett barn. Fast vi är jämnåriga. Och så är Sigfrid så fräck och spännande. Jag vill resa hem. Jag vill inte vara här hela sommaren till ett åtlöje för tvillingarna och allihop. Nej, det vill jag inte. Jag ska tala med Sigfrid, ja. Om han inte håller sig i skinnet ska jag se till så han får ferieläsning. Du, det ordnar far som ingenting. För han tycker också att Sigfrid är ohängd och behöver arbeta. Stackars lilla Isak som är så fin mot mig. Tänk vad allting ändå är orättvist. Det ordnar nog upp sig, ska du se. Hör, nu sjunger de för farbror Aron. Det är väl tokigt också. Skriva en sång till en döv gubbe. Det är typiskt tvillingarna. Kring vår lilla nätta stuga, ni vår onkel Aron firar, och med sång hans ämne sirar. Ett fyrfaldigt leve för farbror Aron. Hurra, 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 hurra! Jag springer ner och möter Isak och morbror. Gör det. En känsla av tomhet och sorgsenhet överföll mig. Men jag väcktes strax av mina drömmerier av en flickröst som upprepade gånger frågade mig om något. Är det här din kåk? Nej, Vad bra att det var sanningsenligt. Min farsa äger nämligen hela udden, inklusive kåken. men jag har bott här en gång för 200 år sedan. Aj, det. Är ditt åk som står där uppe vid grinden? Ja, det är mitt åk. Verkar antikt. Ja, det är antikt också. Liksom ägaren. Nej, men du har självironi också. Det är fantastiskt. Vart är du på väg förresten? Jag menar åt vilket håll? Jo, jag sa till Lund. Nej, men det passar fantastiskt. Jag är nämligen på väg till Italien. Nej, jag känner mig mycket hedrad. Jag heter Sara. Knasigt namn, va? Ja, jag heter Isak. Det var också ganska knasigt. Var inte de gifta? Nej, tyvärr inte. Det var Abraham och Sara. Ska vi åka då? Ja, men jag har en annan dam med mig också. Hon kommer där. Det här är Marianne och det här är Sara. Och då? Vi får sällskap till Lund. Ja, Sara, hon ska till Italien, men hon har lovat att åka med oss en bit. Nu är du ironisk igen. Men det klär dig. Mm. Ska vi sticka då? Ja. Hej killar! Jag har fått lift nästan ända till Italien. Och här är Anders. Och han med glasögonen heter Viktor och kallas för Vicke. Och det här är fader Isak. Goddag. Ja. Puddingen som ni står och glor på så ni nästan ramlar omkull heter Marianne. Goddag. Ja. Det var en ovanligt stor bil. Ja, vi ska nog på rum allesammans. Stig in i bara. Och bagaget det kan vi sätta i bakluckan. Vi killar! Ja, emot det. Jag måste förstås anförtro Isak att Anders och jag chillar stadigt. Vi tokar i varandra. Viktor är med som förklädd, där farsan bestämmer. Viktor är också kär i mig. Och bevakar Anders som en vansinnig. Och det är ett genialt drag av farsan. Jag måste kanske förföra Viktor för att sätta honom ur spel. Bäst jag upplyser Isak om att jag är oskuld. Det är därför jag är så fräck i mun. Så räcker jag pipa. Det är nyttigt, säger Viktor. Viktor är galen i allting som är nyttigt. Jag hade en ungdomskärlek som hette Sara. Nej! Och hon var lik mig förstås, va? Hon var ganska lik dig faktiskt. Vad hände med henne sen då? Hon blev gift med min bror Sigfrid. Hon fick 6 barn. Nu är hon 75 år och en riktigt vacker liten gumma. Jag kan inte tänka mig något värre än att bli gammal. Förlåt. Nu sa jag bestämt något dumt i alla fall.
Hur gick det? Vi har inga ursäkter. Skulden är helt och hållet på oss. Det var min hustru som körde. Är ni välbehållna? Fullkomligt välbehållna? Ja, tack och lov för det. Mördarna bör presentera sig, ingenjör Ahlman, i Stockholms elektricitetsverk. Där borta står min hustru Berit. Hon har minsann varit skådespelerska. Det var den komplikationen vi diskuterade när... Kom fram nu, Berit, och be om förlåtelse. Förlåt så mycket som man sa när man var liten. Det var mitt fel alltsammans. Jag skulle just klippa till min man när den där kurvan uppenbarade sig. Ja, där ser man, en del straffar Gud med detsamma. Eller vad säger du, Sten, som är katolik? Nu kanske vi skulle se till att få er bil på rätt köl igen. Inget besvär för vår skull, jag ber dig. Käften, snälla Sten. Somliga människor har faktiskt alldeles oegoistiska avsikter. Fast du inte tror det. Min hustru är lite nervös, tror jag. Vi har fått en chock. Det är ordet, en chock. Titta nu noga på ingenjören. Hur han mäter sina krafter med de unga gossarna. Hur han spänner sina slaknade lemmar för att stoltsera inför den söta flickan. Sten, älsklingen min! Akta så att du inte får hjärnblödning. Min hustru älskar att genera mig inför andra människor. Jag låter henne hållas i rena psykoterapin. Stopp! Stopp! Jag kan aldrig skilja på om min hustru gråter äkta eller om hon gråter teater. Jag tror ta mig fan att det är på riktigt. Ja. Ja, så är det att skada döden. Kan du inte hålla käft? Min hustru har en sällsynt förmåga till inlevelse. I 2 års tid inbillade hon mig att hon hade cancer och trakasserade hela vår omgivning med alla upptänkliga sjukdomssymptom, trots att läkarna inte kunde hitta det minsta fel. Hon var så övertygande så vi trodde mer på henne än på läkarna. Det är skickligt. Jag kände. Det är rimligt att ni är uppskärrade, herr Ahlman. Men hur skulle det vara om ni lämnar hustru i fred en liten stund? Kvinnornas gråt åt kvinnorna. Rör inte vid kvinnornas tårar, det är då heliga. Ni är vacker, ni, min bästa fröken. Vad nu heter. Gamla Berit däremot börjar bli lite sjabblig. Därför har ni råd att försvara henne. Jag tillåter mig att hysa medlidande med er hustru av flera skäl. Mycket sarkastiskt anmärkt. Ändå verkar ni inte det minsta hysterisk. Lilla Berit däremot är en prakthysterika. Vet ni vad det innebär ur min synpunkt? Enligt er hustru är ni ju katolik. Alldeles rätt, ja. Det är mitt sätt att härda ut. Jag förlöjligar min hustru och förlöjligar mig. Hon har sin hysteri, jag har min katolicism. Som ni förstår är vi beroende av varandras sällskap. Det är rena egoismen att vi inte har slagit ihjäl varandra. Nu kom smällen. Det är sånt här som kallas psykoper, inte sant? Outhärdligt komiskt. Om jag hade haft en tidtagarur skulle jag ha beräknat urladdningen på sekunder. Håll käften, håll käften! Det kan hända att det här är höjden av sanning och så kallad utlevelse. Men vi har 3 barn i bilen. För deras skull kanske ni vill stiga ur. Låt oss. Om ni kan.
Det var med blandade känslor jag återsåg den här trakten. Dels har jag här min första praktik. Dels bor min gamla mor i ett stort hus strax i närheten. Nu, god dag, doktorn. God dag, doktorn. Jag ser doktorn ut och åker. Här ska det vara full tank. Ja, tack. Har doktorn nyckeln till bensinlåsen? Tack för det. Eva! Kom hit ett slag nu. Här ser du doktor Borg i egen hög person. Han som morsan och farsan och hela bygden fortfarande snackar om. Världens bästa doktor. Du, jag föreslår att vi uppkallar den nya tävlingen efter doktorn. Isak Åkerman. Det är inget dåligt namn på en statsminister. Om det blir en flicka då. Eva, ja, vi gör bara pojkar. Ska det vara olja och vatten med? Ja, tack. Det ska bli det. Tack. Och far mår bra, trots sin dåliga rygg. Ja, nog börjar det bli lite skräpigt med gubben förstås. Men gumman mor, hon är som en liten bomb, kan veta. Och nu ska doktorn hälsa på sin mamma, förstår jag. Ja, jag ska väl det. Ja, det är en märklig dam, doktorns mor. Fast hon måste vara minst 95. 96. Ja, jag säger det. Jag säger det. Hur mycket blev det hela nu då? Eva och jag, vi bjuder på den här soppan. Och kommer aldrig på fråga. Jag sårar oss inte, doktorn. Vi kan vara lite spanska av oss vi också, fast vi bor i Gränna. Det finns inte det minsta skäl att ni skulle betala min bensin. Ja, jag uppskattar vänligheten. Man minns ju saker, förstår doktorn. Och det finns sånt som inte kan betalas. Inte ens med bensin. Nej, vi glömmer ingenting i första taget. Nej, fråga vem som helst här i stan eller på sluttningarna här omkring. Och de minns doktorn och vet vad doktorn gjorde för dem. Jag borde kanske ha stannat här. Ja, det förstår jag inte. Va? Vad sa Henrik? Doktorn sa att doktorn borde stannat här. Sa jag? Ja. Ja, kanske. Ja. Ja, tack i alla fall. Då tar jag över. Så kanske jag kan komma och stå fadder för den nya Åkermannen. Ni vet var jag finns. Ja. Men då sa jag till kärringen, det är väl ändå jag som är provinsialläkare, sa jag. Under lunchen som blev synnerligen lyckad blev jag en smula upprymd och berättade för ungdomen om mina år som provinsialläkare i trakten. Mina historier gjorde en viss lycka. Jag tror inte det skrattar av enbart artighet. Och jag drack både vin till maten och portvin till kaffet. Ack, när så mycket skönt i varje åder av skapelsen och livet sig förråder. Hur skön då måste själva källan vara, den evigt klara. Anders ska bli präst och Viktor läkare. Vi har svurit på att inte diskutera varken Gud eller vetenskapen på den här resan. Jag anser att Anders lyriska utbrott är ett avsteg från vår överenskommelse. Det var vackert, vet jag. Och för övrigt fattar jag inte hur en modern människa kan bli präst. Anders är ju inte helkorkad. Jag ska säga dig att din rationalism är ett obegripligt andligt snusförnuft, för du är inte idiot, va? Jag anser att den moderna människan... Och jag anser att den moderna människan... Jag anser att den moderna människan ser sin meningslöshet i vitögat, tror på sig själv och sin biologiska död. Allt annat är nonsens. Jag anser att den moderna människan bara existerar i din fantasi. För människan ser på sin död med skräck och står inte ut med meningslösheten. För all del. Religionen åt folket. Opium åt den verkande lämmen, om det är så du menar. Det är inte fantastiskt vad de är söta. Jag håller alltid med dig jag sist talade med. Och hörru du, när du var liten trodde du på tomten, nu tror du på Gud. Och du har alltid lidit en häpnadsväckande brist på fantasi. Vad anser professorn? Ja, vad anser professorn? Kära gossar, ni skulle möta min åsikt med överseende ironi vad jag än råkade säga. Därför så tiger jag. Vore de inte ganska olyckliga i så fall? Nej, Sara, mycket lyckliga. Var är den vän som överallt jag söker? När dagen gryr, min längtan blott sig öker. När dagen flyr, När dagen flyr, jag än ej honom finner. Fast hjärtat brinner. Jag ser hans spår. Professorn är religiös, inte sant? Jag ser hans spår
var helst en kraft sig röjer. En blomma doftar och ett ax sig böjer. Ut i den suck jag drar, den luft jag andas, hans kärlek blandas. Jag hör hans röst där sommarvinden susar. Ja, som kärleksdikt betraktat är det inte så illa. Nu blir jag så där högtidlig igen. Jag kan bli det alldeles utan vidare. Nej, jag ska avlägga ett besök hos min mor som råkar bo här i närheten. Jag är strax tillbaka. Får jag följa med dig? Ja, visst får du det. Adjö, mitt unga herrskap. Nu kommer visst åskvädret. Nej, jag har just avsänt ett telegram för att tala om för dig att jag tänker på dig idag. Idag, på din stora dag. Och så kommer du hit. Ja, man har sina ljusa ögonblick, kära mor. Det är din hustru som står där borta, Isak. Du måste be henne genast lämna rummet. Jag vill inte tala med henne. Hon har gjort oss allt för mycket ont. Mor lilla, det är inte Karin. Det är Evalds hustru. Det är min sonhustru Marianne. Hur som helst så kan hon väl komma fram och hälsa. God dag, fru Borg. Varför är du ute och reser på det här sättet förresten? Jag har varit i Stockholm och hälsat på. Varför är du inte hemma hos Evald och sköter om ditt lilla barn? Evald och jag har inga barn. Nog är det underligt med unga människor nu för tiden. Själv födde jag 10 barn. Vill Marianne vara vänlig och hämta hit den stora asken som står där borta? Min mor bodde i det här huset före mig. Och ni barn kom ofta och hälsade på. Minns du det, Isak? Ja, minns jag mycket väl. Ja, i den här asken ligger några av era leksaker. Jag har försökt att tänka ut vem av er som ägde vad. 10 barn och alla döda utom Isak. 20 barnbarn. Ingen besöker mig utom Evald en gång om året. Ja, jag beklagar mig inte. Det är inte så jag menar. 15 barnbarnsbarn som jag aldrig har sett. Jag sänder brev och presenter till 53 bemärkelsedagar om året. Får vänliga tackbrev. Men ingen besöker mig utom i undantagsfall. Och då det gäller att låna pengar. Ja, det är naturligtvis tröttsam. Se det inte så, snälla mor. Och så har jag ett fel till. Jag dör inte. Arvet faller inte ut enligt beräkningar som gjorts upp av förståndiga unga människor. Den här dockan, den var Sigbrits. Hon fick den när hon fyllde 8 år. Jag har själv sytt klänning. Men hon brydde sig inte om den. Så Charlotta övertog den och skötte den. Ja, det minns jag så tydligt. Ser du vem det där är? Det är Sigfrid när han var 3 år och du själv när du var 5. Och så är det jag. Herregud, som man såg ut på den tiden. Kan jag få den här bilden? Ja, visst får du den. Det är ju bara skräp. Och här har du en målarbok. Kan det vara tvillingarnas eller är det Annas eller Angelikas? Ja, jag vet faktiskt inte för det har textat sina namn allihop. Och Kristina har klottrat. Mest av alla i hela världen älskar jag i alla fall pappa. Och Birgitta har lagt till, jag ska gifta mig med pappa. Är det inte lustigt? Jag skrattade när jag såg det. Är det inte kallt här inne? Brasan värmer bra lite. Nej, här är inte särskilt kallt. Jag har frusit så länge jag kan minnas. Kan det bero på? Du som är läkare. Mest här, i magen. Du har ju lågt blodtryck. Ska vi inte be syster Elisabeth att ordna lite te åt oss? Nej. Så kan vi sitta och språka. Nej, tack mor. Nu ska vi inte besvära längre. Ja, men titta här. Sigbrids äldsta pojke fyller 50 år. Jag hade tänkt att ge honom fars gamla guldklocka.
kan jag ge honom den fastän visan har lossnat. Jag kommer ju ihåg när Sigbrids pojke var nyfödd och låg i sin lilla korg i Syrenbergsån vid sommarhuset. Och nu ska han bli 50 år. Och lilla kusin Sara, som alltid gick och bar på honom och vyssade honom. Och som gifte sig med Sigfridens larv. Nej, nu måste ni gå. Så att ni hinner med allt vad ni ska hinna. Jag är mycket tacksam över besöket och hoppas att vi ses någon gång igen. Hälsa Evald så mycket. Adjö. Vad har du gjort av Anders och Viktor? När ni gick så började de snacka om Guds existens. Så blev de så arga så de började skrika i mun på varann. Och Anders tog fast Viktors arm och försökte vrida den ur le. Då sa Viktor att det var väl ett taskigt argument för Guds existens. Sa jag att de kunde väl strunta i Gud, intressera sig lite för mig istället. Sa de att jag skulle hålla babblan, för jag begrep inte att det här var en principdebatt. Och då gick jag. Så stack de upp i backen för att göra upp. För båda påstod att de hade sårat varandras innersta känslor. Så nu ska de slå varandra på truten. Men var är de nu då? Med där uppe. Jag försökte inte bara. Jag håller passa det, va? Du vet vad du snackar. Då ska jag gå och ta rätt på dem. Vem av killarna tycker du bäst om? Ja, vem tycker du själv bäst om? Vet inte. Fast Anders ska ju bli präst. Fast han är ganska varm och rar förstås. Fast prästfru. Fast Viktor är ju kul. På ett annat sätt. Viktor kommer att gå långt förstås. Vad menar Sara med det? Läkare tjänar mera pengar. Präst är ju något antikverat. Fast han har snygga ben, killen. Och sett nacke. Fast hur kan man tro på Gud? Nå, fanns Gud? Jag somnade, men förföljdes under sömnen av drömmar och bilder som föreföll mig ytterst påtagliga och förödmjukande. Jag kan inte heller förneka att det i dessa drömsituationer fanns något betvingande som borrade sig fast i mitt medvetande med en nästan outhärdlig avsiktlighet. Har du sett dig i spegeln, Isak? Inte det? Då ska jag visa dig hur du ser ut. Du är en gammal ängslig gubbe som snart ska dö. Men jag har hela livet framför mig. Titta, nu blev du sårad i alla fall. Nej, jag blev inte sårad. Jo, du blev sårad. Därför att du inte tål sanningen. Och sanningen är att jag har tagit alldeles för mycket hänsyn. Då blir man grym utan att vilja det. Ja, jag förstår. Nej, du förstår inte. Vi talar inte samma språk. Se dig i spegeln en gång till. Nej, du ska inte titta bort. Jag ser. Nu säger jag så här. Jag ska gifta mig med din bror Sigfrid. Han och jag älskar varandra. Nästan som på lek. Titta nu du blir i ansiktet. Försök att le. Där ja.
ler du? Det gör så ont. Du som är professor emeritus borde väl veta varför det gör ont. Men det vet du inte. För trots att du vet så mycket så vet du egentligen ingenting. Jag måste gå. Jag har lovat att se efter Sigbrids lilla pojke om han gråter. Stackars lilla barnet mitt. Du ska sova stilla nu. Inte vara rädd för vinden. Inte vara rädd för fåglarna, kajorna och måsarna. Inte vara rädd för vågorna från havet. Jag är hos dig. Jag håller fast dig. Inte vara rädd, lilla barn. Snart är det dag igen. Ingen gör dig ont. Jag är hos dig. Jag håller om dig. Vara snäll att komma in här, professor Borg.
Varsågod, sitt. Har ni er tentamensbok med? Ja, visst. Varsågod. Tack. Vill ni vara vänlig bestämma bakterieprovet i mikroskopet? Det måste vara något fel på mikroskopet. Det är inget fel på mikroskopet. Jag kan inte se någonting. Jaså. Vill ni vara snälla och läsa den här texten? Inke, tan, magro, stak, farsin, lås, kret, fine, kasserte, mjotron, pressete. Vad betyder det? Jag vet inte. Jaså? Jag är läkare. Jag är inte språkman. Då kan jag tala om för er, professor Borg, att på tavlan här står det som är en läkares första plikt. Vet ni överhuvudtaget vad som är en läkares första plikt? Ja, om jag får tänka mig för. Ta god tid på er. En läkares första läkare. Tänk, det har jag glömt. En läkares första plikt är att be om förlåtelse. Ja, jag visst. Ja, nu minns jag. Ge vidare skyldig till skuld. Skyldig till skuld? Jag antecknar att ni inte förstått anklagelsen. Är det graverande? Tyvärr, professorn. Jag har dåligt hjärta. Jag är en gammal man, ingenjör Ahlman. Jag måste skonas. Det är rimligt. Det står ingenting om ert hjärta i mina papper. Vill ni kanske avbryta tentamen? Oh, nej. För guds skull, nej. Vill ni vara vänlig göra anamnes, ställa diagnos på patienten? Patienten är ju död. Vad skriver ni i min bok? Min slutsats. Och det är? Att ni är inkompetent. Inkompetent? Vidare, professor Borg, är ni anklagad för en del smärre men lika fullt allvarliga förseelser. Känslokyla, själviskhet, hänsynslöshet. Nej. Anklagelserna har framställts av er hustru. Ni ska konfronteras med henne. Min hustru är död sedan många år. Tror ni jag skämtar? Vill ni vara vänlig följa med godvilligt? Men ni har inget val förresten. Kom.
Många glömmer en kvinna som har varit död i 30 år. Några vårdar en ljuv och allt mer bleknande bild. Men ni kan när som helst återkalla den här scenen i ert minne. Egendomligt, inte sant? Tisdagen 1 maj 1917. Jag stod precis här. Hörde och såg exakt vad den kvinnan och den mannen sa och gjorde. Nu ska jag gå hem och tala om det här för Isak. Och då vet jag precis vad han säger. Stackars lilla flicka, vad jag tycker synd om dig. Precis som han vore Gud fader. Och då gråter jag och säger: har du verkligen lite medlidande med mig? Och han säger: jag tycker oändligt synd om dig. Och då gråter jag ännu mer och frågar om han kan förlåta mig. Och han säger: inte ska du be mig om förlåtelse. Jag har ingenting att förlåta dig. Men han menar inte ett dugg med vad han säger. För han är alldeles kall. Så blir han plötsligt mycket öm. Och jag skriker åt honom att han inte är riktigt klok. Och att man kan spy på ett sånt förljuget ädelmod. Och då säger han att han ska hämta mig något lugnande. Och att han förstår allt sammans mycket bra. Och jag säger att det är hans skuld att jag är som jag är. Och då ser han mycket sorgsen ut och säger att det är hans skuld. Men han bryr sig inte om någonting. Han är alldeles kall. Var är hon? Det vet ni. Hon är borta. Alla är borta. Hör ni inte så tyst? Allt är ju bortopererat, professor Borg. Ett kirurgiskt mästerstycke. Ingenting som smärtar. Ingenting som blöder eller skälver. Det är verkligen ganska tyst. En i sitt slag fulländad gärning, professorn. Och vad blir straffet? Straffet? Det vet jag inte. Det gamla vanliga, antar jag. Gamla vanliga? Ja, visst. Ensamheten. Ensamheten? Just det. Ensamheten. Finns det ingen nåd? Fråga inte mig. Jag vet ingenting om sånt. Barnen ville gå ur ett tag och sträcka på benen. De är där borta. Det regnar ju fortfarande. Jag talade om vad det var för en dag idag och så insisterade de på att få hylla dig. Herregud. Har du sovit gott? Ja, men jag har drömt. Kan du tänka dig, de sista månaderna har jag haft det besynligaste drömmar. Det är rent av komiskt. Vad är det som är komiskt? Det är som jag skulle vilja säga mig själv någonting som jag inte vill höra när jag är vaken. Och vad skulle det vara? Att jag är död, fast jag lever. Vet du att du och Evald är mycket lika? Ja, du har sagt det. Vet du att Evald har sagt precis detsamma som du? Om mig? Ja, det tror jag nog. Nej, om sig själv. Han är ju bara 38 år. Får jag berätta alltsammans för dig eller tråkar du ut dig? Nej, jag är tacksam om du berättar. Det var för några månader sedan. Jag ville tala med Evald och så tog vi bilen och får ner till havet. Ja, det regnar precis som nu. Evald satt där du sitter. Ja, nu hör du mig alltså i fällan. Vad vill du säga mig?
Något obehagligt förstås. Jag önskar jag inte behövde tala om det. Jag förstår. Du har hittat någon annan. Jag var inte barnslig nu. Du var inte barnslig nu, vad vill man ska tro? Jag kommer du säga med begravningsröst att du vill tala med mig. Vi tar bilen och far ner till havet, det regnar, du har hela tiden svårt att börja ditt tal. Herregud, Marianne. Ut med hela saken. Det är ett utmärkt ögonblick för yttersta förtroende. Men håll mig för fan inte på halsen. Nu blir jag nästan full i skratt. Vad tror du egentligen jag ska berätta? Att jag har mördat eller förskingrat fakultetskassan? Jag är med barn, Evald. Är du säker? Jag fick besked på provet igår. Jaså? Jaha. Det var alltså hemligheten. En sak vill jag säga dig samtidigt. Den här ungen ska jag ha. Det var klart besked. Jo, det var det. Du vet att jag inte vill ha något barn. Du vet också att du får välja mellan mig och ett barn. Stackars Evald. Var god, stackra mig inte. Det är orimligt att leva i världen. Ännu orimligare att befolka det med nya stackare. Och allra orimligast att tro att de ska få det bättre än vi. Det där är svepskäl. Kalla det vad du vill. Jag var själv ett föga välkommet barn i ett äktenskap som var en frisk avglans av helvetet. Gubben är egentligen säker på att jag är hans son. Allt det där är mycket rörande, men ursäktar inte att du just nu bär det åt som en barnunge. Jag ska vara på sjukhus för klockan 3, varken tid eller lust att diskutera den här saken vidare. Du är feg! Ja, det är jag. Det här livet äcklar mig till kräkningar. Jag tänker inte ta på mig ett ansvar som tvingar mig att existera en dag längre än jag själv vill. Det vet du. Du vet att jag menar allvar, att det inte är någon sorts hysteri som du trodde i början. Jag vet att det här är fel. Det finns ingenting som heter rätt eller fel. Fungerande till sina behov kan du läsa i folkskolans läsebok. Och vad har vi för behov? Du har ett alldeles förbannat behov att vara levande. Att leva, att finnas i livet, att åstadkomma liv. Och du då? Mitt behov att vara död. Absolut orörligt död. Vill du röka en cigarett så får du gärna. Varför har du berättat allt det här för mig? Jag såg det tillsammans med din mor. Jag greps av en alldeles besinningslös rädsla. Det förstår jag inte. Så här tänkte jag. Där är hans mor. En urgammal kvinna. Iskall allt igenom. På något sätt mer skrämmande än döden själv. Där står hennes son. Det är ljusårs avstånd mellan de där två människorna. Själv säger han att han är en levande död. Och så Evald, som håller på att bli lika ensam, kall och död. Och så tänkte jag på min unge som jag har i magen. Och så tänkte jag att det är ju bara kyla och döda och ensamhet hela vägen. Någonstans måste det ju ta slut. Du far ju tillbaka till Evald. För att tala om för honom att jag inte kan gå med på hans villkor, jag vill ha min unge. Ingen kan ta den ifrån mig. Inte ens den som jag älskar mest av alla människor. Kan jag hjälpa dig? Ingen kan hjälpa mig. Vi är för gamla, Isak. Det har gått för långt. Vad hände efter ett samtal i bilen? Ingenting. Jag reste ifrån honom dagen därpå. Har han inte låtit höra av sig? Jag vill inte att Evald och jag ska få det så. Hur menar du? De där två stackarna som vi körde ut ur bilen. Vad heter de nu igen? Jag tänkte just på Ahlman och hans hustru. Det påminner mig om mitt eget äktenskap.
Men vi älskar varandra. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja må han leva. Vi har hört att du råkar fira en stor festdag och därför ville vi hylla dig med de här enkla blomstren och samtidigt tala om att vi är mycket imponerade av att du är så gammal så du var doktor i 50 år. Just det. Och vi förstår att du är en mycket klok och vis gammal farbror. Bravo, bravo. Som vet allt om livet och har lärt sig hela bruksanvisningen utantill. Tack så mycket. Nu måste vi fortsätta. Klockan är mycket redan. Ja, så ni kom i alla fall. Evald och jag hade just slutat hoppas. Ja, det är praktiskt och vilsamt att åka bil, inte sant? Det är det för professorn att krypa i fracken med detsamma. God dag, Marianne. Jag har förberett Evald på hennes ankomst. Tack. Det var ju bra. Fröken Agda reste i alla fall. Ja, jag ansåg det som en plikt. Men nöjet är förstört. Det kan inte bortresoneras. God dag, far. Välkommen. God dag, Eva. Tack ska du ha. Som ni ser så har jag tagit Marianne med mig. Tjena, Marianne. Kan jag gå upp med mina grejer? Vill far bo i gästrummet som vanligt? Ja, visst. Ja, det passar ut mig. Ja, men låt mig ta väskan. Det är ganska Nej. Så kommer jag snart. Och så kan ni ställa grejerna där. Har ni haft en skön resa? Ja, tack. Den har varit angenäm. Vad är det för ungdomarna med? Jag vet inte. De ska till Italien. Ja, de verkar trevliga. Ja, det är mycket trevliga faktiskt. Ja, jag vill bara säga det att klockan är 4:15. Jag har köpt nya skosnör. När jag ska åka imorgon så oroa dig inte. Tänker du bo på hotell? Nej, varför det? Då kan vi dela sängkammare en natt till. Om inte du har något emot det. Hjälp mig ställa och packa upp. Det var trevligt att se dig. Oväntat. Samma hör du. Nå, ska vi gå på middagen efter eller hur blir det? Ja, jag ska bara ringa Stenberg och säga att jag har dam med mig. Han ordnar sånt. Det är bråttom, professor. Fader Isak! Fader Isak! Primo, filium, meum sumo, et capiti meo impono. Isak Borg, medice peritissime, atque experimentissime, inventor medicorum instrumentorum sagacissime. Salve medicine doctor praeclarissime. Accipe filium libertatis spectateque virtuti. Jag ertappar mig med att mitt under ceremonin i tankarna återvända till dagens händelser. Och det var nu jag beslöt att försöka dra mig till minnes och nedskriva allt som hänt. Jag tyckte att i denna slumpvis hoptrasslade händelsekedja skymtade en högst märkvärdig kausalitet.
Valle, praeclarissime medicine doctor jubilaris lundensis. Var det roligt på promotionen? Ja, tack. Fröken Agda trött? Ja, det kan jag inte neka till. Ja, men ta du en av mina sömntabletter. Nej, tack. Fröken Agda, Ja. jag är ledsen för det där i morse. Är professorn sjuk? Sjuk? Nej, hur så? Ja, inte vet jag, men det låter ängsligt. Det är så ovanligt att jag ångrar mig. Ska professorn ha karaffin på bordet? Nej, tack. Öppna balkongdörren. Det regnar än. Ja, tack i alla fall, professor. Godnatt. Jo, fröken Agda. Vad önskar professor? Jag tycker inte, fröken Agda, att vi som har känt varandra och varit så goda vänner i en hel mansålder, att vi skulle kunna lägga bort titlarna och säga du till varandra. Nej, det tycker jag verkligen inte. Varför inte då? Har professorn borstat händerna? Ja, tack. Jo, det ska jag säga. Jag betackar mig för alla intimiteter. Det är bra som det är mellan oss två. Ja, men snälla fröken Agda, vi är gamla nu. Tala för sig själv, professor. En kvinna är angelägen om sitt rykte. Och vad skulle folk säga om vi plötsligt börjar säga du till varandra? Ja, vad skulle folk säga? Ja, de skulle göra sig lustiga. Handlar fröken Agda alltid rätt? Nästan alltid. I vår ålder bör man veta hur man ska bete sig. Inte sant, professor? Ja, godnatt, fröken Agda. Godnatt, professor. Jag ställer dörren på glänt. Professorn vet var jag finns om det skulle vara något. Godnatt, professor. Hej, fader Isak. Det var fantastiskt när du tågade processionen. Vi var sabligt stolta över att känna dig. Nu ska vi fara vidare. Ja, vi har fått lite ända till Hamburg. Med diakonissa på 50 vårar. Anders är redan alldeles nere i tanten. Håll babblan på. Vi ville bara säga adjö som hastigast. Ja, adjö med och tack för sällskapet. Adjö, fader Isak. Förstår du att det är dig jag älskar? Idag, imorgon och alla dagar. Det ska jag komma ihåg. Kom, skynda på. Adjö, professor. Adjö, Viktor. Adjö, professor. Adjö, Anders. Ja, nu måste vi nog kila. Adjö. Hör av er någon gång. Farbror sover. Evald, Ja, far? är ni redan hemma? Ja, Marianne måste byta skor. Klacken gick av. Alltså, vi ska gå på dansen alltså. Ska vi det? Hur mår far annars? Tack. Utmärkt. Hjärtat har skött sig? Utmärkt. Godnatt, far. Så gott. Evald, kom och sätt dig här ett tag. Är det något särskilt?
fråga dig hur det ska bli mellan dig och Marianne. Ja, förlåt att jag frågar. Jag vet ingenting. Ja, jag har inte med saken att göra, men... Vadå? Ja, det blir det inte... Jag vet inte stanna hos mig. Ja, men bör ni inte... Jag menar... Jag kan inte vara utan henne. Menar du ensam? Jag kan inte vara utan henne. Det är det jag menar. Jaha, jag förstår. Får bli som hon vill. Och hon... vill hon? Hon säger hon ska tänka på saken. Jag vet inte. Ja, angående den där skulden som du har. Oroa dig inte. Du ska få dina pengar. Det var inte alls så jag menar. Du ska nog få dina pengar. Hej! Hur mår du, farbror Isak? Jo, tack bra. Mycket bra. Jag tappade en klack så jag måste byta. Kan jag ha de här skorna istället? Det går bra. De är väl fina. Tack för resällskapet. Tack själv. Jag tycker om dig, Marianne. Jag tycker om dig också, farbror Isak. Då jag under dagen varit orolig eller sorgsen brukar jag för att stilla mig återkalla minnen från barndomens värld. Så gjorde jag även denna afton. Isak, lilla. Det finns inga smultron kvar. Moster vill att du ska leta reda på din pappa. Vi seglar runt udden och hämtar er på andra sidan ön. Jag har redan letat efter honom, men jag hittar varken far eller mor. Jag ska hjälpa dig. Mm.